Ja, det är ju att utveckla mig ännu bättre, som jag försöker hela tiden att bli bättre. Och när det kommer till fysiken så vill jag få upp mina lår först och främst för att matcha överkroppen. För den känns som att just överkroppen som växer lite snabbare än låren på mig i alla fall. Så att försöka få upp låren lite till. Det är ju att du försöker liksom motivera dig själv hela tiden. Att försöka gå in i gymmet och göra det bästa varje pass liksom. Och försöka utveckla din styrka och så. Och det försöker jag tänka på mycket. Tunga pressar. Behöver inte vara liksom så avancerat. Bara att det är liksom tunga pressar, skivstång eller någonting liksom på ryggen eller stående varpress. Det brukar hjälpa mig, tycker jag. Tänker bra. Men allmänt tungt bara, för det är vad den här kräver. Riktigt tung träning. Ja, det är just mina ben faktiskt. Det känns som att överkroppen är... Jag brukar inte köra så mycket armar eller trapezius, men de växer ändå, känns det som. Att det är just benen som har släpat lite. Så att det är det som är prio för mig. Visst, jag tränar allting jättehårt och så, allting hela tiden, men just lite extra fokus på låren. Det är bland annat att det har gått bra för mig. Och placeringen har varit bra. Och det är ju alltid kul att kunna fortsätta se att du utvecklar din fysik. Och det är ju en jättestor morot för mig att kunna liksom fortsätta med. Ja, det får ju Andreas och Alex avgöra. Men jag är på, absolut. Låter som en bra idé. Om det är bröstpressar så är det runt 60 kilo. Kanske en 8-10 reps har jag gjort. Snackar vi axelpressar så ligger det på 55. Också mellan 8-10 reps. Någonstans där. Ja, det är svårt att säga off-season, för jag brukar inte hålla koll på det då. Men räkna med mellan 3-5 och 4-5 kanske off-season. Och sen på diet varierar det också. Men inte mycket över 2-2 och inte under 1-7. Så någonstans där. Jag satsar nu, jag kör stenhård diet inför tävlingarna i vår. Jag kan inte riktigt avslöja än vilken det blir, men... Det är redan klart från min sida, men jag kommer avslöja det lite längre fram. Jag försöker umgås med min familj, min flickvän, mina vänner och helt koppla bort liksom, träningen och allt som har med träning att göra. Liksom bara fokusera på precis det som inte har med träning att göra och bara liksom, ha träningen som ett mål och liksom, det andra som ett mål. För jag tycker båda är jätteviktiga att fokusera på. Ha det bra nu och kör hårt!